hallå folk och välkomna till lite mer Pokémon Go här idag. Idag ska jag gå runt och köra lite Pokémon Go i Gamla stan här i Stockholm. Och det kommer bli skitnice, vi ska försöka fånga lite... Vi ska försöka fånga lite rare Pokémons i stan här. Och det kommer bli skitnice. Vi ska bara hitta på allt möjligt som man kan med Pokémon Go. Så, yes, häng med, kör vi. Vi har varit här 400 dagar i rad förra veckan. Och då var det en svart stol här som var här varenda dag. Och när någon som är där nere så får ni gärna kommentera. Ja, ni får hitta den och ni vet vart stolen är. Så gå och ställ stolen där den var från början. Okej, så gott folk. Vi befinner oss just nu i Gamla stan, Stockholm. Och vi tänkte köra lite Pokémon Go. Så jag har fångat en Pokémon. Jag håller på att fånga en Pokémon här. Som ni ser, han är faktiskt snabbt. Vilken Pokémon är det? Det är Zubat eller vad den heter. Zubat. Och nu fick jag den. Efter typ 10 försök. Får vi den? Yes, vi fick den. Vilken level är jag? Jag är level... Level 6. Level 6, precis. Jag är snart 7 som ni ser där. Så vi börjar närma oss någonting. Någonting bra. Vilket team du har? Team... Mystic. Skitbra. Okej, gott folk. Jag har hittat en ganska rare Pokémon här, så ni ser den där. Den är ändå hyfsat rare, tror jag. Den är ändå... Jag och Zapp hittade den i mitt område för några dagar sedan och båda vi misslyckades att få den. Alltså den rymde alla gånger. Så som ni ser är jag 3 fotsteg ifrån, eller det betyder att jag är inte nära alls. Men vi ska försöka hitta den, det är målet med dagen i alla fall. Hitta, vad heter den? Nej, vad heter den här? Skurvel eller sånt. Ja, vi får kalla den för en bra Pokémon. En bra Pokémon ska vi hitta idag. Nu tog jag en boll här, kolla. Vi fångade precis en annan, den runda bollen, den lilla bollen. Den fångade vi precis. Kom igen. Yes, vi fick den på first try. Den kommer rymma nu, kolla. Den rymmer 24-7, kolla nu. Jag fick den first try. Alltså allt var first. Skitsamma, kom. Vi rullar vidare. Här som ni ser så har ett ägg också som är precis knäckt. Eller jag försöker knäcka det. Så man måste gå 2 kilometer för att det ska bli knäckt. Och när ägget har knäckt så kommer vi få en vilken Pokémon som helst, eller? Ja. Kan det bli vilken som helst? Ja. Så jag kan få en skit rare. Och jag kan få den sämsta spelet. Så det är... Det är som ni ser här. Så vi ska gå på en liten jakt efter den här och den andra rare Pokémon. Jag måste bara kolla, vänta. Vi rullar vidare. Vi runnar över, kom igen. Både jag och Zapp har hittat den här då. Det, ni ser det som jag CP. Jag fick den. Den är orange, vilket är den är svår att få då. Fan, den är svår att fånga menar. Nej. Fuck. Nej, Snapchat alltså. Filma här. Vänta, vi har den här. Den här är min. Kom igen nu. Ja. Nej! Den kommer tagga. Nu då. Kom igen. Nej! Den här är min. Alltså kolla, alla på YouTube gör så här. Och så bara kastar dem. Jag undrar, gör det så att det är mer nice? Jag fattar inte grejen. Okej, nu då. Alltså va? Du har någonting emot mig, du fick den på first try. Snälla nu då. Ja, men vad i helvete alltså, fan. Vad händer nu? Jag tror jag tar en. Nej, vänta, klicka. Jag har inga Pokémonbollar kvar. Har du laggat eller har du inga Pokémonbollar? Nej, vänta, nu kommer nog en Pokémonboll. Vad har hänt? Jag tror jag har laggat. Vad? Vad fan? No Pokémon balls. Jag har inga Pokémon bollar. Är det här ett joke? Jag tror jag blir prankad av Pokémon. Alltså what the fuck? Jag har inga Pokémon bollar kvar. Nu måste vi gå på jakt efter Pokémon bollar. Så fuck. Nu har vi 3 nya Pokémon bollar. Vi är typ på samma ställe, men snälla. Okej, nu fick vi den. Kom igen. Alltså nej. Fuck. Nej, jag kunde inte plocka upp den. Jag har en Pokémon boll kvar. Kom igen. Ta den då! Vi behöver Pokémonbollar och det enda sättet vi kan få Pokémonbollar är genom att gå till Pokéstops. Och just nu är vi i stan och där finns det väldigt många. Så vi måste gå till Pokéstoppet och hämta Pokémonbollar. Så häng med. Så nu har vi 2 nya Pokémonbollar. Nu skulle vi kunna gå tillbaka, men jag orkar inte göra. Vi hämtar nya, vänta. Så vi går till den där nu, lite längre fram här. Jag ser ni folk som springer för Pokémon Go. Det är Pokémon Go, alltså den här appen, alltså hela spelet, vad händer? Folk är bananas, galna. Nu hittar jag en Pokémon också, men åh, nu är det Pokémon-bollar. Kom igen. Yes. Okej, nu har vi några stycken. Det är nice. Okej, så klockan är rätt mycket. Vi är
Vi drog till stan, klockan är typ, vad är den? Den är 8:30 på kvällen. Men vad fan, det är lite nice att köra lite Pokémon på kvällen. Så just nu, precis när vi körde Pokémon här, sprang det några på vägen här. De var typ 40 bast, okej, det var de inte, typ 30 kanske. De var sprang sina mobiler, bara helt galna, bara de har hittat en rare Pokémon, hittat en rare Pokémon. Vad sprang de, bara nej, gjorde de, bara ruppade på varandra, eller hur? Ja. Och då bara sprang de till varandra och bara oh my god, förlöst mig, förlöst mig. Så var helt, vi bara garvade sönder, det var fett nice. Så Pokémon Go tar över världen, gott folk. Kolla hur nära jag är level 7. Det är helt sick alltså. Där är någon som spelar Pokémon Go och cyklar samtidigt. Wow, han spelade Pokémon Go. Han spelade Pokémon Go. Han höll på att vingla med cykeln, han bara höll på att ramla typ. Här kommer de, här kommer de som sprang med Pokémon. Bra, jag fick en boll. Jag gav för fan. Nu på någon bro som tydligen heter Grymt. Och jag tog precis lite Pokémon-bollar här. Nu fick jag lite fler här. För som inte vet så behöver jag Pokémon-bollar, för jag alla mina Pokémon-bollar är slut, så vi måste hitta nya till mig. Just nu kan vi se på kartan att här som ni ser, de här, alla de här grejerna här, det är där på den här parken här, där alla sitter. Det är riktiga personer som spelar Pokémon där. Det betyder att det är mycket spelar Pokémon där. Så vi ska gå och spela lite Pokémon med dem helt enkelt. Alla spelar seriöst Pokémon. Alltså alla går runt med sina bilar och kollar ner och spelar Pokémon. Jag är helt seriös, jag menar verkligen alla. Alltså när jag säger verkligen alla, då menar jag alla. Varenda en i typ vår ålder och typ alltså äldre och yngre. Alla går runt med sina mobiler på stan. Och man, när man går förbi dem ser man att de spelar Pokémon. Seriöst, alla gör det. Ja, det är inget skämt alltså, det är sjukt där, det är sjukt. Vi fångar precis en skit rare Pokémon. Mew. Mew. Nej, skojar. Det kanske nej, inte. Nej, Meow heter den. Okej, okay, kom igen, kom igen. Ja. Ja, vi menar att den har vi, den har vi. Ja då. Och nu levlar vi sjukt. Level up. Ja, nu fick vi lite grejer här. Alla sitter och kör Pokémon Go. Pokémon Go in här filmen. Nej, jag vet inte. Det är ska man stänga av. Gott folk, känner ni igen den här platsen? Vad här gäller upp min, jag räckade min 15K special på den här platsen. Och det här, här har filmats lite pranks helt enkelt. Så det är nice att vi spelar lite Pokémon här nu. Oj, nu fick man Pokémon när man snackar om, när man talar om trollen, så att säga. Den här är, den har man typ 1000 av, men skitsamma, vi fick den first try ändå. Kom igen. Oh, jag då! Fuck! Mewtwo! Alltså jag hade Mewtwo här, jag svär, jag hade Mewtwo här. Och den försvann, ja, den försvann. Mewtwo försvann, alltså. Fucking jävla. Skit alltså. Pokémon alltså förstör mitt liv. Den här beatsen är fan inte värd chicks ändå alltså. Fan, Mewtwo är mer värd. Fan alltså. Gott folk, nu är vi i Kungsgården och här är också samma sak här. Det är jättemånga som spelar här, så vi ska ta massa gratis grejer här, lite Pokémon-bollar. Och jäklar vad mycket grejer jag fick. Vad är en Pokémon? Är den här bra eller? Vad fan vad gullig, what the fuck, vad så? Ja, den har ju 10, den är en sån här skitdålig sämst säkert. Men vi fick den. What the fuck är det här, gott folk? Ska jag frisvånga dig en askonstig Pokémon? Jag vet inte vad var det. Kolla på den. Fast, hur ser den ut? Är den lik med eller? Kör vi, vad får vi? Jag ska komma gående så här och bara, jag säger bara, åh, där dog mitt batteri, ska jag säga så? Ja, ja. Där dog mitt batteri, gott folk. Jag känner att det är dags att avrunda den här Pokémon-videon. Alltså vi fick ändå lite Pokémon, jag fick ändå ganska mycket off-cam också när jag inte filmade. Men alltså det var ändå nice, liksom en, bara kolla här liksom. Det är riktigt en fin sommarkväll här i Stockholm, Sweden. Så det är riktigt nice, men skitsamma, det var kul att catcha lite Pokémon ändå. Så om tyckte vi var bra, glöm inte att tumma upp den och prenumerera på kanalen om ni är nya självklart. Och sen får ni gärna kommentera vilka Pokémon ni har som är såhär bäst i kommentarsfältet. Så hörs vi och syns i nästa video. Peace.